Hej, uppgift 24, eller uppgift 26 i matte 2c, visar att en triangel med hörnen, som ni ser A, B och C, är likbent. Det betyder två av sidorna är lika långa, om man säger så. Vi kan först titta på AB då. Och sen formellt säger så här, skillnaden mellan x då, AB, så har vi negativ 7 minus negativ 3 minus där, negativ där. Och där i kvadrat, hela den här i kvadrat. Och sen y-värdena, här har vi 4 minus 10 i kvadrat. Så har vi roten ur. Har vi negativ 4... negativ 7 är där med 3, negativ 4 är 16. 4 i kvadrat är 16, är där med 4 minus 10 är 6 i kvadrat är 36. Så har vi roten ur 50. Så vi tittar på AC. Vi gör exakt lika. Ska vi bara titta om vi får likadana, två likadana, lika långa avstånd då. Och sen formellt säger så, vi ska titta på x-värdena, negativ 7, och se den här gången, så negativ minus 1 i kvadrat, och därmed y-värdena, 4 minus 3 i kvadrat. Så har vi negativ 8 i kvadrat, det är 64. 64 och sen 1. Och då har vi roten ur 65. Ska vi titta på BC. Och sen formel igen. BC. Så har vi negativ 3 minus 1 i kvadrat. Adderat med 10 minus 3 i kvadrat. Så har vi roten ur negativ 4 i kvadrat, 16, och där har man 7, 49, nej, ja, 49. Då har vi roten ur 6, 15, 65. Det vill säga AC är lika med BC, är lika med roten ur 65. Då har vi redan visat att triangeln är likvänt.